kurs. Idag kommer vi göra ett lite enklare motiv, nämligen ett lite mer naturmotiv. Och varför vi har valt det är ju för att naturen är lite mer förlåtande när man målar. Det gör ingenting om det blir lite fel, det gör ingenting om något träd hamnar lite snett eller vågorna blir lite konstiga. Det brukar bli okej ändå. Det är svårare att göra människogjorda saker, till exempel bilar och hus. Där är man lite mer noggrann, att där ser man lätt om det blir fel. Och speciellt om man gör människor eller djur, så brukar man ännu känsligare man tittar, så det måste vara ännu viktigare att det blir exakt. Så därför gör vi en naturbild. Och jag har valt den här bilden av en strand med en man som går där borta. Och lite vågor, lite träd, lite himmel. Så vi får prova på det enkla och låta akvarellen göra mycket av jobbet. Det här motivet har vi då en horisont som är ganska nära mitten. Och det är lite farligt att använda sig mitten, så jag tänker dra ner horisonten en liten bit. Det brukar bli bättre. Jag vill undvika att måla saker i mitten på den ledden också. För att det brukar vara svårt att få till kompositionen då. De där bergen är rätt höga där borta. Så kan jag nog ta och göra dem lite lägre där borta. Så får vi lite mer ljusare kanter. Sen har vi ett träd här. Och grenverket ska vi lämna luft så att vi får lite lyser igenom lite på det. Sen har vi stranden, och stranden börjar också någonstans i mitten. Jag tänker nog dra den lite mer in här så att vi får mera ljus här omkring. Tänkte vi ska få ljusaste delen. Så, och sen har vi en strand som går bort. Vi har en liten sandkant som går bort här. Och sen kommer vi vågor så här. Och kommer ha någon person här någonstans. Vi får se var den hamnar sen. Bestämmer. Vi sätter inte den där mitten där som har gjort det. Jag börjar med att fukta himlen här. Vi börjar med himlen. Och himlen har ju en liten blå ton i bakgrunden där. Turkosblå. Och sen ligger det en moln på här. De är lite otydliga, de här molnen. Så jag tänker förstärka dem lite grann. Så vi får lite, så det händer mer på himlen där. Oj, det gör ingenting om det är lite smutsigt när ni fuktar pappret. Så här, det är ju bra, för då ser man ungefär var man har varit. Lite moln i mitten där också ska vi göra. Och jag gör himlen hela vägen ner. Ända ner till horisonten. Så att jag inte lämnar någonting där. För då kan jag få en glipa mellan det jag målar sen då. Här kommer det vara lite mindre moln längre ner. För de molnen är ju längre bort än de här borta. Så att jag gör dem lite mer på det sättet här. Ser man på bilden också. Här har vi det. Sen kan man ju suga upp de här värsta fläckarna som blir här. Vrider ur penseln lite grann så kan man ta bort dem så det inte blir några blomningar där. Och varför vi inte fuktar hela pappret beror på att ibland vill vi ha lite skarpa kanter också. Det ser man på molnen där också, och det får man genom att det är torrt papper. Och där jag har fuktat papper nu så kommer jag få lite mjukare övergångar mellan de olika färgerna jag kommer att måla här nu. Nu är det lätt hänt att man vill måla himlen med en färg, och det ska man undvika, för jag vill nog ha lite mer liv i himlen så att den blir lite moln, olika färger, lite grann, så det blir lite liv i den. Men vi börjar med att rengöra paletten lite grann så jag får en ren fläck någonstans. Här. Viktigt nu, vill jag ha riktigt. Jag tar lite koboltblå och lite koboltturkos. Så får jag någonting som jag ska kunna använda. Prova det här. Det där blir bra. Som färg där uppe. Sen tar jag lite mer kobolt sen när jag kommer ner här borta. Så vi får lite skiftningar på himlen. Så det inte blir samma färg överallt. Sen när jag går neråt här så tar jag lite mer. Lägger i lite alizarin i den också. Här har vi den. Så kommer vi ner här så kan jag till och med ta lite smuts från min palett här och lägga här nere. Så jag får lite mer skiftningar där. Jag målar även där träden ska vara också. Här har vi lite, här vill jag lite moln, tänkte jag skulle lite vitare moln där. Så. Vi tar en liten, lägger i lite krafter i nederdelen på vissa saker så vi får lite, där har vi lite ungefär så där. Här har vi något mån, där har vi ett mån, och vi mörkar ner lite grann under kanten där. Så. Nu kan man ta och suga upp de här
värsta blötfläckarna här också så att man inte får... Det gäller ju nu himlen här att få den lite variationsrik. Att inte göra lika över hela utan göra den varierad. Och de här vita fläckarna ger lite dynamik till himlen så att säga. Jag tror det räcker det där. Det rinner lite grann här men det blir bara häftigt. Vi ska göra, medan det är fortfarande fuktigt här så ska vi faktiskt ta och måla. Kan vi måla, nu suger jag upp det här blötaste där nere bara. Kan vi göra dit den här skogen där borta, bergen. Och de kanske gärna får vara lite fuktigt här. För då får jag en lite mjukare gräns och då får jag lite perspektiv på det hela. Den där skogen är ju lite blågrön. Jag tar lite cerulean här och den är ju väldigt knallig så den bryter jag med lite burnt-sienna för att få ner den lite grann i styrka. Så den blir lite mer blågrön så att säga. Ta lite meridian också. Där skulle kunna funka. Jag skulle kunna få torka lite till där. Ta och suger upp lite vatten där borta också. Det är lite blött. Så. Och det är nu en grej att tänka på också. När ni har färgen här, försök, när du tar den blåa där, då målar med den. Och, då går inte, och så när du börjar lite sarin i färgen här nere, då går inte tillbaka och börjar måla där och där och där och där. För då får ni ju samma färg över hela, utan vi vill ju ha den här färgvariationen. Jag suger upp det där. Det ska kunna vara lite kraftigare än där. Vart lite blek. Nej, den är bättre. Kommer vi. Ja, här ska det ändå vara ett träd framför så där kan vi faktiskt låta den försvinna där. För att få lite mer liv i den här nu för den blir ju väldigt platt nu när vi målar med samma grönfärg så tar lite alizarin. Nästan lite rött i den, lila i den. Och lägger ner till på den här, medan det fortfarande är blött. Så får vi en liten... Så kommer vi få det lite mer levande på något sätt. Så vi får en skiva. Vi ska undvika att måla hela yta i samma färg över den här ytan, för det blir väldigt platt. Vi har nu trädet där borta, och det vill jag faktiskt göra när det har torkat här borta. Så det här kan få vara så här, för jag målar trädet ovanpå. Om jag målar på trädet här nu, då kommer det bli luddigt och flyta ut precis som det där, och det vill jag inte. Men däremot kan jag göra vattnet här nu. Och vattnet har en turkosfärg där också, men jag tror det blir lite lamt med den turkosen. Jag tänker nog ta i lite kraft där på den och sen göra lite mer. Jag har ju ljuspartier på himlen, så jag tänker försöka få det lyser lite här. Och då får vi göra lite dry brush som det heter här nere så vi får fram lite vågor så. Det är lite vanskligt att göra det här nu för den här är fortfarande inte blöt där. Och då kommer jag då över den här linjen så kommer det ju rinna ner. Och så vi kan vänta lite med det där faktiskt och ta sanden här istället. Där är sanden samma sak som för himlen här. Att vi målar med en färg och så försöker vi variera när vi kommer ner här så vi får en skiftning i sandens färg. Det ser ni på bilden också att den är väldigt ljus, nästan vit längst bort där och sen... Ändra den färg och karaktär när den kommer närmare här. Så vi tar lite ljusockra. Fick jag lite grönt i den här, lite smutsigt. Väldigt blekt kan vi ta på den då. Så. Och när vi kommer närmare här så tar jag blandar lite orange i den. Och sen tar vi och tar lite, till och med lite rött ska vi kunna ta i den. Och lämna lite, blir lite vita duttar eller vad, så gör det ingenting. Det kan vi göra stenar av sen och det kan bara bli lite liv i hela. Här har det gjort lite. Så tar vi lite burnt sienna i det där också. Så vi får lite mer färg. När vi kommer närmare här, vi gör lite. Spännande, här kan man ta någon liten. Ännu mer varmare när det kommer närmare. Så här.
Så kladda nu inte tillbaks, och där måste vi nog måla över hörnet där också, viktigt. Gå tillbaks med den färgen här borta nu, då får ni ju samma färg hela vägen. Utan här vill vi ha lite olika, så det skiftar lite grann. Se om vi ska tordas måla det här. Man kan, tipsen, man kan känna och höra på papper när man drar på fingret på. Här är ju torrt papper, och drar man här hör ni en annan ton. Det är viktigt. Då kan man så att säga höra hur fuktigt det är, och när det är så här ska man undvika att måla på pappret. För då får man blomningar och sånt. Låta det torka när ni målar på sen. Vi provar och gör vattnet där nu. Tänkte jag göra det väldigt kraftigt mörkt här borta och så dra väldigt snabbt, så man får en liten drybrush-teknik där. Och för att få de här ljusa vågorna. Jag tar och blandar fram en rätt kraftig färg här nu. Jag tar lite turkos i det också så vi får en liten... Så provar jag på pappret där. Den där kan nog fungera lite kraftigare till och med, tänkte jag. Jag kan ta lite mörka ner den till och med. Här borta ska den vara riktigt mörk. Och här drar jag snabbt. Ett annat sätt att göra det här på är att man drar mot penseln också. Ja, nu är det ju lätt att man vill måla med samma färg igen. Men det ska inte. Jag tänkte byta nu, ta en liten ljusare färg. Lite mer turkos till den när jag kommer närmare här. Så att nästa streck här blir lite mer, blir en annan ton. Samt att ta lite mer vatten i färgen också, få en ljusare färg där. Ljusare också. Jag kan fortfarande dra snabbt här. Vi får lite vågor här. Tar vi här närmare stranden så tar vi ännu mer turkost. Turkost. Här är den. Och sen närmast stranden är nästan så att vi har fått lite rött i den till och med. Vi får se om vi får fram någon. Här. Det är för då syns sanden igenom här. Den här kan vi nästan köra den här färgen här. Så det här får man ju inte göra för mycket av, och det är lätt att man överarbetar hela, utan man får låta det vara bara som det är. Här har vi ju lite, här är ju sanden blöt, här syns ju faktiskt, då reflekteras himlen. Så därför kan vi göra lite, tar vi lite blått i den så vi får fram den här blöta sanden här. Så. Sen kan man göra så också, ni ser att det här vita stänken är ju nu vågor. Tittar ni på vågorna så ser ni att de är ju lite, det blir en liten skugga från vågorna. Då kan man faktiskt ta en liten krafter för. Helst innan det torkar här, då kan man faktiskt gå in och lägga in en svag, en strimma av lite mörkare i de här. Inte för mycket, bara lite grann så. Så kan man få en liten vågkänsla av att det är en våg där. Den där skummar så mycket, den behöver jag inte fylla i lite. Här är lite. Och så kan man dessutom hjälpa till och göra en lite skiftning här ute också, att det är lite vågigt där också. Så, gör inte för mycket där, utan låt det där vara. Nu kan vi känna på pappret här, fortfarande lite blött. Man kan ju, men man kan ju prova. Vi tar och blandar fram en grön. Och jag, som ni ser, så har jag inget grönt i min palett, utan jag blandar grönt. För en knallgrönt finns sällan någonstans. Utan blandar man lite Indian yellow här och lite turkost så får man väldigt fina gröna nyanser. Och jag tycker det är bra att man inte har grönt, för då tvingas man ju blanda grönt hela tiden. Och då får man lite automatiskt lite olika färger. Vi provar att se vad som händer om vi målar det. Det där är fortfarande för fuktigt för att göra någonting åt. Så vi får låta den där torka. Nu har pappret torkat. Det kan ni höra på ljudet att nu är det torrt överallt. Så vi kan måla det här. Här kan man se vad som händer. I och med att det var lite fuktigt här så blev det lite luddiga kanter kring den grejen jag testade där. Det har flytt ut lite här och blivit jätteläckert det här som målar där. Så det där är okej. Här rann det ner lite grann, men jag tycker det gör ingenting i det här fallet. Det ser ut som att det är lite reflexer där också. Och där har vi rätt mycket reflexer här där vi har det ljusa delen. Himlen kan ni se att den har ju bleknat. Den här skiftningarna som jag hade har ju blivit väldigt tunna nu. Så att det gäller att
överdriva de grejerna och effekterna man vill ha. Men nu ska vi göra det där trädet. Jag tar lite Indian Yellow eller Kinatkridon. Gult kan man, Gold heter den kan man köra också. Vi ska vara försiktiga med den här knallgröna vi har här. Som ni ser så kan man då förstöra penseln lite grann. Det ska vara ett bladverk som hänger upp här lite grann. Så. Det gäller ju svårare när man gör träd så här. Att det gäller ju inte att göra likadant. Det gäller ju att variera sig lite grann. Och jag tar lite mörkare. Mörkare grönt. Tar vi genast och lägger på här. Och det är så här att gör det variationsrikt. Utan att det ser ut som ett mönster. Det gäller att vissa duttar är långa, vissa är korta, vissa är smala, vissa är tunna. Vi går över lite här också. Här kan vi göra lite. Och jag lämnar lite luft i trädet också så att det kommer igenom. Vi kommer göra så himlen lyser igenom där. När vi kommer längre ner så tar jag mörkare och mörkare. Ni ser att trädet blir också mörkare längre ner. Så vi kör det. Och jag kan till och med ta lite burnt sienna blandat med blått här för att få ner den mörkaste biten här. Så vi får trädet bli varierande hela vägen ner här då. Och det här kan man också överdriva för det kommer när det torkar sen så kommer det försvinna. Då har vi riktigt mycket här nere då. Här kanske vi ska ha personer, vi vet inte. Vi får se, vi lämnar lite luckor här också. Här. Ta lite av den här. Det är mer brunt här. Vi ska ta lite mer blått till och med tror jag i det här. Där. Och så kan vi ta lite lizarin här. Lite rött i det hela, riktigt närmare. Så, gör inte för mycket på den. Nu ska vi göra ett litet grenverk. Det finns små grenar där också. De skyndar mig och gör med någon mörk färg från paletten här bara. Och de gör jag medan det fortfarande är fuktigt här. Kan jag göra de här grenarna. Det innebär att de kommer förhoppningsvis där det är fuktigt papper så kommer de ju försvinna. Och så kommer de synas bara på vissa ställen. Och det här är också rätt att man gör för mycket. Här gör man också. Man får också variera sig lite grann här så man inte gör lika grenar över hela utan det får vara någon gren som sticker upp så här, kanske någon här, någon gren som passerar över de här ljusa partierna. Så. Här är grenar borta också. Så lämnar vi så där. Nu ser ni att det blir lite, man får ljuset bakom träden lyser igenom här, det lyser även här nere lite grann också. Så det borde funka bra där. Nu är det kvar att göra en person som är här någonstans. Och jag tänkte göra den lite mer silhuett. Eftersom det är väldigt ljuset har jag tänkt att komma härifrån in mot oss och lysa på vattnet här. Och då blir den personen väldigt mörk. Så vi tar en väldigt mörk färg här. Vi tar lite burnt sienna och lite ultramarin här så får vi en rätt så mörk färg. Väldigt tjock med färg på penseln här. Så att när ni kan känna att den är väldigt kletig, ungefär som tjock grädde skulle vi vilja ha den där. Nu får man ju testa vad man vill ha den här personen någonstans. Man kan ju ställa den. Ibland kan det dyka upp någon naturlig plats att ställa den på. Men det är ju dumt att ställa den framför skogen här. Men jag vill gärna ha den där någonstans. Jag ska inte göra den lika stor heller. Jag ska göra den faktiskt lite mindre. Jag tycker det är fint om den står här någonstans faktiskt. Här. Nu är det människor så gör litet huvud. Breda axlar och väldigt smala ben. Så brukar man kunna få till dem där. Han blir lite ensam där. Vi tar och ställer dit en till. Han står och fiskar. Han är liksom grabb med så här också. Han står och fiskar båda två här. Eller hon kanske är som står och fiskar. Här har vi dem. Och vi har lite blänk från där också i vattnet. Då får jag ta en liten torr pensel här. Ni ser att det blänker lite i det här fuktiga sanden är lite blank. Och ni kan se på honom här också att han har lite framför sig. Där sanden är torr syns det ingenting men där den är fuktig så blir det lite blänk. Och här har vi fuktig sand. Så vi lägger in lite fuktigt så här. Det blir lite mycket där kanske. Det blir lite blänk där också. De
Så, han har lite konstig kring benen där, men det är ju lite längre byxor på honom här. Så, han ska få ett fiskespö också. Eller båda två kanske. Spöarna får ni ju väldigt tunna. De kan knappt synas så där. För att förstärka den här blänkeffekten nu på de här. Det ska jag ju mörka ner lite från de där träden, speglas lite här. Men jag tänkte att vi kan lägga in en liten fågel också här. Här har vi en liten ljusfläck vi kan använda som huvud. Där har vi en fågel. Fåglarna ska ha väldigt tunna ben. Och då får vi också en liten blänkeffekt från den. Där får vi den fågeln. Kanske ska räcka med en fågel där. Det är tråkigt med... Antingen gör vi en eller så gör vi tre. Jag tror vi gör en där. Jag tänkte även lägga på lite från de här träden här. De har också lite... Sanden är lite fuktig där, så då får vi lite blänk. Och det kan ni också se på bilden här att... Där borta reflekteras träden och bergen i den där. Så där blir sanden väldigt mörk när det ligger mot... Så. Här i förgrunden har vi också lite ljusa fläckar och de kan vi faktiskt göra stenar av. Vi kan göra en liten sten där genom att lägga lite mörkt. Det blir inga speglingar på de här stenarna, de ligger ju i torr sand. Då ser de faktiskt ut bara så här. Här ligger en liten korg med fiskegrejer och de här borta. Läggt ifrån sig här uppe. Så. Här har vi också lite stenar. Här kan vi göra en sten. Då kan man använda den ljusa fläcken där till en sten. Men den där får ju då en spegling. Och den blir ju då lite rakt hitanför. Då kan vi göra en spegling av den. Här är en till sten. Så, för att få lite mer atmosfär i den här bilden så kan man göra lite fåglar också. Jag ser ju även här, jag ser ju till och med en fågel. Så den ger vi en liten extra vinge där. Så har vi en fågel där. Vi har en fågel här också. De fåglarna här uppe, de kan man göra stora här, för de är närmare. Däremot fåglar här borta kan man göra, de blir ju mindre. Så kan man få en liten atmosfärkänsla. Det kommer lite, nästan som man kan göra lite prickar så här bara, så kommer det upplevas som fåglar. Så har vi lite fåglar, vi har lite träd. Och summerar det här då, så skifta färg på himlen så det inte blir lika. Bergen målar de lite blåare ton, men det är fortfarande fuktigt så man får lite luddig kant där. De här träden ser till att lämna lite luft i den när du gör dem. Tomrum så att inte blir tät yta, och variera den också så att den inte blir lika utan har lite ljusare grönt upp till och kanske mörkare ner till. Gör lite drybrush här på vågorna så att du får lite ljusglitter i vattnet. Här lämnar jag lite linjer så att man fick fram den där karaktären av en horisontlinje där. Sanden som är blöt reflekterar ju himlen och träd och personer här också. Den torra sanden reflekterar ingenting, men den kastar ju skuggor. Och den ska också variera lite i färg, så den är kanske en ton här borta och en annan där framme. Så det var den enkla naturbilden vi gjorde där. Vi har de här personerna som fiskar och vi har himlen i olika färger och träden där himlen lyser igenom och vågorna som vi gjorde med lite drybrush och gjorde variation på så vi inte målar med samma blåa färg hela vägen. Tänk på att vattnet är kanske 5 kilometer bort där borta. Det har en helt annan färg och karaktär än det vattnet som är bara 5 meter framför dig. Och därför måste vi måla det olika för det ska bli lite djup i bilden. Så prova på det här så återkommer vi igen med en annan film där vi kommer att göra lite mer byggnader inom landskapet. Tack så mycket för mig. Lycka till!